Björn nickade och började knäppa upp sin skjorta. Hanna lyckades slita av sig alla sina kläder innan Björn ens var klar med skjortan och skuttade fram till badkaret och klättrade ner över kanten och satte sig. En sån där har pappa också, fast den är mycket mindre, konstaterade Hanna när Björn lyfte ena benet över badkarskanten. Han gav henne ett varmt leende och sjönk ner mitt emot henne med en suck av välbefinnande. Barbro hade ingen ro i kroppen. Situationen var absurd. Antingen var allting som det skulle där inne i lägenheten och då kunde hon ju lika gärna koppla bort allt det här och gå hem och lägga sig. Eller också var något fel. Riktigt fel. Och vad hjälpte det då att hon satt här i trapphuset och stirrade framför sig i mörkret? Hon hade gjort mycket rätt de sista dagarna, men det här, det kändes bara fegt. Nu skulle hon väl avsluta med flaggan i topp i sina egna ögon. Det var väl ändå det viktigaste. Vad omvärlden tyckte, det kunde kvitta. Även om hon var ett hysteriskt fruntimmer och skämde ut sig så det stod härliga till, så måste hon väl ändå följa sitt eget samvete och göra det som kändes rätt för henne. Det fanns en treåring där inne som berättat att hon var alldeles ensam hemma. Att hon fått ordna med mat åt sig själv och gjort sig illa. Och nu fanns det plötsligt en vuxen karl hos henne. Men vad var det för en märklig figur som inte öppnade dörren när det ringde? Som inte ens skrek åt henne att hon kunde dra åt fanders med sitt gormande i brevlådan utan bara tystnade. Eller stängde in sig någonstans i lägenheten. Det var inte sunt. Det var det inte. Trodde Hannas pappa att Barbro var en galning som bara var ute efter att störa hemfriden, så hade han ringt polisen, vilket skulle ha glatt henne. Men det hade han inte gjort. Han vägrade att kommunicera med henne och han drog sig undan med den lilla flickan. Tänk om något hemskt höll på att hända där inne. Vad det skulle kunna vara kunde Barbro inte föreställa sig, men att allt inte stod rätt till, det blev allt mer uppenbart ju mer hon funderade på det. Och vad höll hon på med egentligen? En örfil borde hon ha. Rest upp nu, Barbro. Ta tag i situationen. Var inte en sån där mes som bara står bredvid och tittar på. Ett fragment av en tanke fladdrade förbi när hon passerade Hamads nedsläckta rum på väg till kaffeautomaten. Hon stoppade en tepåse i den brunaktiga koppen och konstaterade att hon borde rengöra den med salt för att få bort alla gamla avlagringar som inte försvann i diskmaskinen. Hon satte den i automaten och tryckte på knappen för hett vatten, kramade ur tepåsen mot skeden och slängde den i papperskorgen. Fyllde upp med mjölk från kylskåpet. Och där kom den. Den där obehagliga känslan som infinner sig när man vet att man inte har tänkt en tanke till slut. För att man blev avbruten. För att man inte orkade. För att man inte ville. Eller vågade.